Hej allesammans och välkomna till min YouTube-kanal. Idag så tänkte jag att jag skulle köra ett litet stretchpass. Jag har en hund med mig som vill ha lite uppmärksamhet. Han är lite ängslig av sig och tycker att det är lite svårt när jag kör stretch. Så att om man håller på att göra lite djur och sånt här så be om ursäkt. Ni märker ju. Jag har precis varit ute och sprungit med honom, så att han lär ju somna snart och jag är lite trött i mina ben. Så vi ska köra lite olika övningar. Vi ska börja med att bara stå rakt upp här. Jag skjuter bak rumpan lite och sen så fäller vi ner överkroppen. Och bara låter benen sträcka på sig själva. Man kan ha lite böjt i knän om man vill det, eller så kör man bara rakt ner här. Och han, ni märker ju, han har lite svårt. Jag vill gärna busa lite här. För det här är en övning som jag tycker om att bara liksom, bara stå en stund och bara slappna av. Och sen så kan vi ta och sjunka ner i djup knäböj. Och här kan man variera lite, man gungar lite fram och tillbaka på sina så att man får lite massage för fotleden. Tycker jag är väldigt skönt. Jag försöker alltid ha mina hälar i backen. Tycker man att det är svårt så kan det vara bra att stå lite bredare. Då kan det vara lättare att komma ner. Och sen så vill jag inte att man pressar sig själv så att man kommer ner djupt. Man står med hälarna i backen och så står man så långt ner som man kommer med rumpan. Vi ska ta och sätta oss ner. Och sen så tar vi och sträcker ut det ena benet. Vi tar och sträcker ut ena benet. Sätter in armbågen och så försöker vi ta tag om. Är det så att man inte når, så går det lika bra att hålla här. Jag tycker det är skönt att ta tag, för då kan man trycka lite extra och sträcka ut vaden lite extra. Om man vill så kan man sträcka upp sin hand och sträcka över här. Eller hålla båda här om man vill det. Han är lite nervös för att det är byggarbetare som håller på i huset och borrar och sådär. Så att det är, i vanliga fall så brukar han alltid ligga och sova. Men nu så är han lite nojig liksom. Det märks att han tycker att det är lite läskigt med alla de här borrdjuren. Och det är ju inte så konstigt. Vi tar och byter sida. Kom inte. Och sen så kan man ta tag om tårna om man vill, eller hålla här bara. Bra. Vi ska ta och stretcha lite mot låret. Och sen lite på det här benet också. Så vi tar och lägger fram det ena benet. Andra benet sträcker ut bakom, jag hoppas att ni ser. Och sen så sjunker vi ner, så vi försöker, om det går, att sjunka ner och sträcka ut här. Kan försöka släppa foten här bak så man pekar bakåt och sen så bara vila här. Och här kan man ligga ganska länge om man vill det. Man kan gunga lite sida till sida om man tycker att det är skönt. Och om man vill variera sig så kan man sätta sin fot ut så och ligga här, eller om man vill ha. Många brukar vilja ha olika, så jag brukar aldrig säga att det finns ett rätt eller fel om man vill ha benet rakt ner eller olika. Och vissa tycker det är skönt att vara uppe här och vissa tycker det är skönt att vila här. Så det finns liksom inget rätt eller fel här, det är lite vad man själv tycker om helt. Nu ska vi ta och byta sida så vi svingar fram på andra benet, skjuter bak, lägger foten till rätta och så slappnar vi av.
kommer tillbaka upp igen. Sätter ner och trycker bak. När vi kommer upp i en nedåtgående hund. Och sen så tar vi och trycker ifrån med händerna. Så vi trycker med händerna upp och rumpan i taket. Då kan man pendla ut sina fötter lite grann. Så kraften ska liksom komma från händerna. Vi trycker ifrån med händerna upp mot taket. Härligt. Så kan vi ta oss lite upp mer igen. Och lägga oss på ryggen. Och bara gunga lite med benen sida till sida. Krama om knäna. Och sen en som jag tycker väldigt mycket om. Sträcka ut armarna över huvudet. Och sen så fälla ner eller benen åt ena hållet. Och sen så titta åt andra hållet. Man kan också lägga ut armarna åt sidan om man vill det. Kan man komma tillbaka upp och sen göra åt andra hållet. Nu har jag en hund i vägen, det blir lite krångligt. Men ni förstår nog principen. Kommer vi upp med fötterna upp i luften igen. Vi tar och lägger ena benet över andra. Så foten är liksom på knät och sen så kan vi ta och krama om och bara hålla här. Vissa vill liksom trycka ifrån här, vissa vill dra emot. Det får man göra lite vilket man tycker är skönt. Andra sidan, samma sak. Och släpper loss. Nu ska vi se om jag kan sätta mig upp utan att klämma honom. Tack så jättemycket för att ni var med på den här videon. Hoppas att ni tyckte om den här typen av film, att ni inte störde er för mycket på att jag fick sällskap av den här lilla killen. Tryck gärna på tumme upp om ni vill ha flera såna här typer av filmer så ska jag fixa det. Tack så jättemycket för idag. Hejdå!